Och jag gör lite andra saker, men den saknar just nu hjärnan kan vi säga då. Den är lite dummare än Dark Mask kan man säga. Okay, så att i nådde inte ända fram. Den har muskler och förmåga att röra sig, men den har ingen beslutsförmåga. Nej, precis. Ganska dålig sådan. Attans. Mm. Men det kommer fler tävlingar, fler chanser. Vi kan se, hoppas på revansch då. Det kan vi göra. Vi kommer en god bit på väg att utveckla någonting. Så vi får se om vi får chansen någon mer gång. Ja, fortsätta. Absolut. Men gå gärna runt och kolla på den också.